Låt det rinna då, för att vi har ju luft i burken här. Ja, det är väl det som är frågan. Låt det rinna så det slutar komma luft här. Frågan om det man ska ta bort burken. Ja, den har vi haft luft. Det är därför det är luft i. Ja, här kommer lite mer luft nu. Ah, jag vet inte vad det är. Ja, jag vet inte vad det är.
om den där ångbåten går här nere med. Pillan, ja. Dagkraften har du bort. Se om vi kan få i oss om det. Stationära motorerna för, ja, för sågar, kvarnar, tröskverk. Det skapar, då var det vanligt de här som var 11, 12, 25. Vårt första möte där var Come on, come on.